hittar ju på de bästa lösningarna med att vara lat. Då brukar det resa själv om man säger så. Då tar man väl lite vad man hittar närmast. Det är lite tejp och det är lite snören och det är lite brädor som styrs. Allt går som bra om vi sitter på något stadigt. Det är ganska smidigt att sitta i grävaren, då ser du som i rätt höjd. Det blir som ganska behändigt.